Ja tack, ja det känns jättebra. Jag tycker jag spelar lite bättre för varje match. Jag har fortfarande lite kvar till min bästa form, men som sagt det känns bättre och bättre och jag kommer närmare och närmare min bästa grustennis. Ja, det var en helt okej match. Jag började bra och jag tyckte jag rörde mig lite bättre idag än min förra match. Och servade helt okej och kom runt och använde min forehand lite mer och pressade honom ganska bra. Så att det var en helt okej match. Ja, det kommer ju bli en otroligt tuff match. Vi har ju mötts några gånger och han är i riktigt bra form. Han var i final i Monte Carlo förra veckan och nu en final igen här. Så att, han är en otroligt bra spelare som är i bra form så att jag kommer behöva spela min bästa tennis.